Så god morgon, good day och allt det där, så och välkommen till en ny video. Det är länge sedan jag gjorde en film nu och nu tänkte jag att it's time to get you done. Så här kommer den, och det jag tänkte på är att jag har fått en liten revelation, eller inte en revelation, men måste få ordning lite grann på min mat som jag håller på att käka allt jag använder, min lilla träningsdietmat om man ska kalla det. Nu har jag redan varit iväg och handla i och för sig, så, men jag tänkte att ni ska få följa med lite grann och se lite grann vad jag köper och inte, eller äter och inte. Men så jag tänkte börja med frukost nu i alla fall, och vi kan ju i och för sig gå in till köket. Så börja med det. Hej, lilla Bobbe. Sara. Lilla Roppa eller? Så, nej men det jag tänkte i alla fall är att det var länge sedan jag gjorde en video nu och jag kände så att fan, jag måste göra en video igen här. Och det var ju mycket mer för att jag vill än att jag måste. Jag träffade ett gäng igår som kallas för Jämnt Humor, som de håller på att göra lite så här små sketcher till höger och vänster. Jävligt kul grej faktiskt att de vill ha med mig. Så jag ska se om jag kan bidra och assistera dem med. Men sen så tänkte jag väl så här att jag har varit sjuk. Hej. Men hallå. Du får några på ordet tror jag. Så. Nej, men att jag har varit sjuk i nästan 3,5 veckor, så små förkyld, så jag är sjukt less på det. Dog issues. Excuse me. Nej, men i alla fall. Sjuk i 3,5 vecka och har inte kunnat träna som jag vill och liksom så här bara äta lite grann allt annat. Så det jag tänkte kanske man kunde göra väl en series på framgång i träningen där. Och jag har fått en schysst träningsschema utav en polare i nere i Stockholm som heter Chico, och eller han heter Christos, men han kallas för Chico i alla fall. Så han håller på att utbilda sig till PT, och då hörde någon som frågade såhär, hej, fan vill du testa ett med mina scheman? Tja, why not liksom. Så jag håller på att köra det igen nu. Det är ungefär 4 pass med så push and pull pass. Och så tänkte jag så bara, fan, det här är ett bra tips att få igång min mat i kanalen då. Så here we are. Så nu har jag, som jag sa, varit iväg och handlat redan. Men tänkte att jag ska iväg igen, och då kan ni ju få haka på då. Men jag tänkte till frukost i alla fall då. Ska vi börja med kvarg, 500 gram, käka. Lite turkisk yoghurt, jordgubbar. Jag har gjort en liten egen bagare med strawberries. Lite proteinpulver. Det är OJ80. Det är inte det som står på förpackningen där, utan jag har köpt såna här andra påsar, så jag köper rätt mycket när jag handlar. Köper fler påsar och så bara fyller på, för den här är ganska smidig så här, serveringsbulk. Och så omega 3 och rönnbär som jag käkar. Det är... Rundbär fick jag veta att det var ganska bra med C-vitamin i, och sen omega 3 är ju bra för att det är omega 3. Så vi blandar upp den i en mixer och så sen så bara dricker vi upp det. Så kaffe får vi inte glömma. Vi får inte glömma kaffet. Så ska vi sätta upp den här drinken, så I'll be back. Så, nu är vi back. Sitter vi framför datorn. Åh, här är nu då en färdig morgonfrukostdrink som jag brukar sura i mig. Och det är, de är ganska stor. Det här är väl typ 780 ml. Så det är rätt rejäl frulle. Men i den här då, som jag sa tidigare att jag ska börja hålla lite bättre koll på maten än vad det verkar storhandla och dona på. Ja, kära shit shit. I den här, och då blir det, och med det så blir det att man räknar lite kalorier, protein, kolhydrater och så vidare. Som jag blir lite smittad av min guru Marcus, eller vad man ska kalla det, Marcus. I den här drinken då, så är nu 80 gram protein. Det är rätt jävla rejält för att lösa. 80 gram, that's a lot. 31 gram kolhydrater, 14 gram fett,
och bara en gram är mättat ut liksom. Det jag använder för att logga allt det här, det är MyFitnessPal. Kanske inte syns så jättemycket på displayen, men MyFitnessPal. Och därför då kan jag logga all mat som jag äter och automatiskt synka över det till Apples Health eller Apples hälsoappen, för jag är ganska geeken när jag kommer till att logga data. Så typ så här, hur många steg jag tar per dag, vad träningar jag gör och liksom så här, puls och makrointag och rubbet liksom. Så men det är i alla fall min frukost och så jag kan, alltså den är inte svår att göra, det är bara i med allting i en blender och så bara kör upp det och så dricka. Så ganska enkelt. Det jag tänkte göra sen då, att jag ska se när jag drar iväg på gymmet. Och då tänkte jag, idag ska det bli ett pullpass tror jag att det är. Så se om ni hakar med på det. Men, give me a minute så ska jag ta och käka min frukost och dricka mitt kaffe. Så ska vi se vad det bär iväg sen då. Kanske med tur, om väder håller i sig, så kanske inte dra med många ut och sätta oss lite grann out in the nature. Bara vinna speedcheck och göra lite kaffe, det är lite liksom små terapi nästan. Det är nice som fan är det. Så, men vi får se hur vädret blir. Ja, i eftermiddag har jag en plåtning jag ska göra också. Så, we'll see. Jag måste lägga om till vinter, det är fucking snö ute. Jag är inte stort fan av vinter. För att det är kul när man hade skoter och så vidare, men nowadays, not so much. Så, men, frulle, kaffe och sen blir vi kanske i mörd lite senare. Så, I'll be back. Peace! Tillbaka! Och käka frukost, druck mitt kaffe, hunden var ut med hunden och fixa ett annat shit nu på morgonen. Klockan är 10.37 så det är time to hit the gym. Väskan är packad, ombud är klar. Det kommer bli lite pushpass idag. Så gympass och sen ska vi lägga och byta däck på bilen, för det måste jag göra. Det börjar bli mycket snö ute. Snö och frost, jag köper sommardäck och det är not cool. Det är obra att göra det. Men så nästa stopp är gymmet, så vi tar och packar upp och så drar vi ut på det och så kör vi ett pass. Hej! Hej gumman! Ska du få med på att träna på gymmet eller? Ja. Eller ska du vänta hemma länge? Jag tror hon får vänta hemma. Not cool att ha med hundra på gymmet. Hur nice den hade varit, så blir det, så är det svårt. Nej, ät inte upp micken än. Jag ska ta hand om det här så syns vi om en stund. Käka lite grann nu. Sen är det väg att byta däck på bilen. Jag får upp till OKQ8 garage och det där då. Jag lastar i däcken av bilen först. Och sen blir väl iväg då. Möta upp Mangio kanske då. Sen är det väl hemma och preppa för plåtningen sen eftermiddag då. Jag måste ta kort för att ta mig ut. Be back. Syns på stund. Det är någon som är glad när jag kommer hem nu. Hej gumman! Tjenare! Hej! Oj. Jag går in.
får du benen också. Det här blir lite skojigt ju. Nu bort och suran så fick vi ett stort litet älghorn. Det har varit ju jättefavorit det här. Är det gott? Ja. Nu är det. Oj, ska vi se. Nu är det feeding time. Oj. Nu blev hunden till mig. Jag har gjort ordning så. Jag tror att ljuset bra. Jag har gjort ordning så jag har mat i ugnen. Redo. Så det är bara att ta fram och käka. Så det var the preparations. Det är som Marcus brukar säga. Jag vet inte, kanske för en han också, men proper preparation prevents poor performance. Och det ligger väl kanske någonting i det. Så det är väl typ, men alltså, kan de vara lite mer i vägen alltså. Och ni är expert på att springa framför fötterna på en typ ofta. Eller hur? Är du duktig på det? Ja. Mat. Bam, bam, bam. Och i här i har vi då. Oj, lite ljust. Är det mer ljust? Ris, kyckling och så lite grönsaker. Och det ska vara 50 gram ris, okokt. Kyckling 200 gram. Och så brukar jag väl, det ska egentligen vara broccoli där nu. Men jag fick slut på frysta grönsaker när jag väl skulle göra det här, så att det vart lite sådär. Sen brukar jag stänka på lite sweet chili sås bara. Det är typ 160 kilokalorier per 100 ml och det är ganska lite man är på, så det märks knappt av liksom. Men det är näringsinfo på det här då. Kan jag inte huvud, kan jag räkna på det. Så, men nu ska jag äta. 2 hours later. Så är vi tillbaka hemma igen, så jag har varit och bytt däck på bilen så nu sitter vintertofflarna på. Så gick strömmen mitt uppe allt när jag stod där i butiken, så var det helt svart och typ ingenting fungerade, inte ens kassorna, lyften eller någonting. Så det var ju bara, ja, typ sitta och vänta ut och stormen och så. Och var det att lämna bort lite gatesyran, presenter till barnen. Det som händer nu är att jag ska dricka upp mitt kaffe. Och så sen har jag en studiotid. Jag ska väga och fota till den i studion, så jag måste packa undan den här kameran, för jag har ju bara en kamera att filma med nu. Och min telefon, men den går ju sådär. Jag måste i alla fall packa upp väskan med kamera, linser, blixt, utrustning, bla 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 bla. Så det är väl typ period nummer 1 nu. Jag ska vara där om ungefär en 50 minuter, så det är ganska länge kvar ändå. Men, så det är mission nummer 1 nu i alla fall, så vi återkommer efter studiosessionen, så kommer jag avsluta den här lilla vloggen då. Det är lite middagsdag, så jag ska visa om jag käkar till middag också. Men vi har ju lite grann gjort idag i alla fall, så men I'll be back, så see you guys later. Ciao! Så där. Wow, vad mörkt där. Sådär kanske! Så, nu är vi tillbaka från studion och jag har till och med gjort en gymsession. Tjena gumman! Hej! Den här igen också. Hej Bunsen! Ja, vänta. Här. Det här är Bunsen. Ja. Anyway. Ska vi bara göra klart det så ska vi mysa sen. Ja. Tillbaka från studion i alla fall. Det gick ganska bra plåtningen där med små whippet hundarna. Det var ju kul faktiskt. Så jag hann inte göra så mycket efter, utan det var bara direkt hem och byta grejer, för sen ska jag väl gå och träna med Camilla. Som jag håller på att coacha, PT eller någonting sånt där. Vad ska jag kalla det? Men så, men nu är det middagsdags i alla fall. Klockan 20:10 på kvällen, så här. Inte alls ovanligt när det gäller mig att käka sen middag, så att. Men jag tänkte kan förklara lite grann i alla fall vad det är som jag äter. Och det vi börjar med. Motivation, Tom Hardy. Men vi börjar i alla fall med, vi har potäter, 500 gram. Det är salladsgrejer. Typ blanda ihop lite grann som det är lite grann. Så, spenat. Det är väl mycket för att få lite grönt på tallriken, men sen så försöker jag få i mig ganska grönt överhuvudtaget, som med broccoli, paprika. Så jag har läst att paprika i olika färger ska vara bra till olika saker, men nu minns jag inte riktigt vad det är. Så normalt sett så käkar jag 200 gram nötfärs till det här, som för att få i mig lite mer protein, en
shit. Men som en tur så hörde en kompis av sig, Sofia, häromdagen och sa att hon hade fått tag i en massa Angus-burgare. Så ja, tack. Så jag tror fan vi blåser på 2 stycken Angus-burgare då istället. Så how about that? Så sätt igång maten så återkommer jag om en stund. Peace! Sara, det är min lilla rottweiler. Sara, hej till folket. Hej. Det är min livliga lilla tjej som är my big love. Hej, gudomar. Jag håller på att träna och bli lite bruksund. Så vi håller på att träna med spår och sök och så vidare. Hon gillar mest att leka hemma. Så. Men det she's the best. Lite avbrott till matlagning här, men ska vi se hur det går. Jag håller på att steka på och börja här nu. Så nu har jag skivat upp en sallad, så nu är det som lite klart. Så nu är det bara lite fritid. Så tänkte jag att vi kan hänga gängen lite på golvet här då. Lite märkligt egentligen vilken babyröst man får så fort man pratar med en hund alltså. Jag fattar inte riktigt vart det kommer ifrån. Men ja, anyway, så nu är klockan rätt mycket och jag är lite småtrött så... Det har varit lite sån här tisopp här nu idag igen. Men jag har visat igen det jag tänkte jag skulle visa var ju från början vad jag käkat igen och lite grann träningen. Och nu fick jag med frukosten, lunchen, middagen. Det blir ingen mellanmål nu ikväll då eftersom Angus-burgaren drog iväg rätt bra i calories så det behövs inte. Men jag har uppfyllt mitt mål för protein, fett, kolhydrater och kalorier och så vidare. Det kommer en dag imorgon också. Då ska vi fixa... en annan plåtning. En kompis som ska ha lite bilder på sina barn. Och det kan vara kul faktiskt. Så jag hoppas att det blir lite fin väder. Så God bless. Men until next time. Så ska vi försöka hålla igång vloggandet här nu då. Jag känner för det sjuken rätt länge. Så jag har inte känt jävla stort sug efter det. Och så har det väl jag menar, trött och slug och liksom så här, mycket jävla annat skit som ska göras. Men försöka hålla igång det lite grann i alla fall då. Men till nästa gång så om ni gillar videon så tryck på like. Eller så tycker ni inte om det så kan ni säga varför man suger. Men om inte så stay tuned for next video. Så jag får se när den kommer. Wow, där kunde jag bli någon break up. Vi får se när den kommer så syns nästa gång. Ha bra, bäst för dem med. Tja! Hej då!